Så här skriver en person på nätet som erbjuder sig att skriva provet under falsk identitet. Priset som jag tar är givetvis beroende på vilket resultat som kunden efterfrågar. I början skrev jag 1,7 mot 20 000 kronor. Nu tar jag betydligt mer. Personen kan ta upp till 80 000 kronor för sina tjänster. Och de som anlitar fuskarna köper sig då en plats in till en attraktiv utbildning. Jag tycker att det är väldigt, väldigt dåligt. Eftersom att det kan komma in folk som inte är behöriga alls. Och då slösar man bara pengar från universitetets sida. Jag tycker väl som fusk med allt annat är oacceptabelt. Eller att det ska ju inte få förekomma. Förra året i april misstänktes 9 personer ha anlitat spökskrivare. Ett fall har gått att bevisa med hjälp av handstilsanalys. Och vid provet i oktober skedde fusket med teknikens hjälp. 51 personer avslöjades då med att ha fuskat. Ja, det vi fick tips om det var att det skulle finnas hörsnäckor och minikameror och liknande. Att det finns personer troligtvis då utanför provlokalerna som får frågorna tillsända sig och sen levererar de förmodade rätta svaren då till de som nu har köpt tjänsten helt enkelt. Sen kan man inte komma ifrån att mina kunder faktiskt helt och hållet snor platser från individer med sannare meriter än dem. Kanske har jag bara en svag känsla för moral. För att försöka komma åt fusket vill nu UHR att reglerna ändras så att alla provdeltagare måste försäkra på heder och samvete att de genomför högskoleprovet på ett korrekt sätt. Då finns det ju en grund för en polisanmälan och en brottsrubricering, för det är den som saknas idag.